Helga Godsen. Helga, jämt luckar vi snärsöker nu. Tack för det. Ja, till vinna 3-8 och ta ser inte ut det första sättet jag hade men så kommer det nog så väl vi och vinna andra tredje set och nu var det lycka vi täppa faktiskt efter mot ändan i fjärde setet. Det blir ganska mer spännande det alla. Nej, alltså vet vi att det var bra att vara här det. Men vi hade ju första setet ta alltså spelet jag kom var allt failer och ta det som där vunnit på att jag fick styr på grund av akkurat failen. Och så tvärtom nästa setet ta var det nästan inte failer och så kom det att tre set. Jag alltid tog jag ta blir man sin benchen och så ta kan man vinna det stund och ta blir det synd mer så råt och spel. Men jag alltid vi tar att täcka Adam. Det öliga viktigt att stanna så vinner i 18 första dagen när det ger det bästa utgångspunkten för den morgon. Ja, jag alltid gör så eka sort. Nu vet att vi kunde vinna där ute och tappa där två senaste snär. Men nu råkar vi ta eka uppsätta till morgon. Det tar vill alltså inte tappa bakom. Och det var inte tappa morgon. Nej, det är inte tappa och vi skulle prägla det att vi är det bästa liv i förrjun. Ja, kan få det så morgon. Tack för det Helga Godsen.